Andreas Willensson heter jag, vd på Ljusgårda. Vi odlar svensk sallad som du kan äta med gott samvete året om. Visste du att över 70% av alla frukt och grönsaker som vi äter här i Sverige kommer från andra länder? Det här vill vi ändra på. Vi vill göra Sverige självförsörjande på frukt och grönsaker. Och sättet vi gör det på, det är genom konceptet Ted Gärdestad, sol, vind och vatten, som vi sätter inomhus. Så här, i en fabrik på 7000 kvadratmeter i Tibro, kan vi odla under optimala förhållanden året runt, oavsett vad det är för väder ute. Vi kommer nu att ta det här från Skaraborg, där vi befinner oss idag, ut i Sverige och ut i världen. Och det är där vi vill ha med dig. Så, om du brinner för att utvecklas och ännu mer brinner för att utveckla andra människor, du beskrivs som en riktig människokännare samtidigt som du vet att struktur och processer, det behövs för att kunna skala upp, då är vi jätteintresserade av att få prata mer med dig. Så se till och sök. Vad är utmaningarna då? Du kommer ju personligen vara ansvarig för att se till att vi rekryterar över 100 personer de kommande 3 åren och se till att de här 100 personerna har samma driv och samma kulturella värderingar som det kärnteamet på 15 pers har idag. Det är du som kommer att vara det nålsögat som ser till att vi får in rätt människor. Se till så de kommer igång och får en bra start. Och de här processerna finns inte på plats idag. Det är du som kommer behöva strukturera upp det här så vi kan skala upp det vi gör på liten skala idag. Hur kommer din vardag vara på Ljusgårda? Det kommer vara full fart. Vi räknar med att du levererar resultat och jag kommer inte hänga över din axel, utan du tar dig dit på den vägen du finner bäst. Det jag finns här som, det är som ett bollplank till dig för att utmana dina idéer och koppla ihop dig med människor som du kan bolla fram lösningar med. Runt omkring Ljusgårda har vi ett fantastiskt kontaktnät med människor som håller världsklass på det de gör. Och det jag kommer göra för dig, det är att koppla ihop dig med de människorna när du säger, det här området skulle jag behöva hjälp inom. Jag kan lova dig en sak. Det här kommer inte vara lätt. Men det kommer att bli riktigt kul. Jag hoppas vi ses.